Vad fixar du med, Lisa? Det är kalas. Är det kalas idag? Jag är hos Elvira. Hos Elvira, men vi ska ta med present. Och här är en liten lapp som jag har valt själv. Vad säger du? Elvira, ska vi på kalashus? Tatuering Elvira. Snyggt, har du skrivit det helt själv? Ja. Duktig du är. Och vi har ju varit iväg och handlat idag lite. Ja. Disas nya gympakläder. Och skor. Mm. Och så har det som också fina som är i handen. Nej, jag ska skoja. Men Disa, vill du visa vad vi har köpt till Elvira då? Alltså det är den. Och så har vi ju den lilla lådan. Kolla, oj vad häftig den är. Den är så här, kolla. Jag älskar sånt. Men Disa har en likadan. Nu fyller ju inte Disa år idag. Nej, men du fyller år snart. Ja. Det var en liten förrepresent. Ja, för jag fyller år snart också. Disa, du har fått välja lite smink också. Men vi har ju tejp i köket. Jag håller den här. Vad sa du, älskling? Men du fick ju välja lite smink också. Mm. Men det är ju sånt som jag har fått och som jag inte använder längre. Som du och Elvira kan ha istället att leka med. Men det var en sak som är ny. Den här svarta som ligger där runt. Ja, den är ny. Det var fler saker som var nya, faktiskt ouppackade. Så jag tänkte att ni kan ju leka med det. Snart är det Halloween. Det finns massa sådana fina röda läppstift som man kan... Har du haft röda läppstift, älskling? Nej, inte... Not too much, alltså. Så att därför får tjejerna ta över dem. Jag hade gärna velat se... Här är Elviras. Som Disa har fixat. Mm. Men det är ju likadana saker i din. Kan du inte visa? Inte exakt. Nej, jag nästa. Får den där svarta. Okej, jag får den där svarta också. Det var så jag får den med mig. Den är helt ny. Oj, oj, oj. Och här är penseln. Den är jättefin. Och så har jag en sån. Sån till, ja. Får du se nästa då? Man måste ta mask. Kapsyla och sånt som man kan sminkas med. Och nagellack har jag. Andra saker. Mm. Och glitter. Väskan är ju väldigt fin. Den kan jag tänka mig att låna sen när du inte vill ha den längre. Vässa du, den gillar du. Jag är svag för såna där holografiska... Mamma, kan jag få ge... Kolla vad fint. Vad fint du gör det, älskling. Yeah. Oh yeah, proffsigt. Yes. Gött. Och vi har ju haft en tjejdag idag. Bara vi. Berätta om vår tjejdag, Lisa. Jag berättar om vår tjejdag. Nej, nej, nej. Inte? Nej. Men bara lite, vad gjorde vi? Just det, kan vi visa det kortet? Och nu tar vi det. Det har vi så nu. Jag vill. Kan du inte berätta lite vad vi har gjort idag på vår tjejdag då? Disa försvann. Hon är borta. Disa har simmat ur bild. Disa har simmat ur bild. Du är grym på att slå in paket här, älskling. Ja, ser jättebra ut. I posten, men ja. Det blir bra. Med det sagt så vet jag vad jag kan köpa till min fru i julklapp. Hologramsmink väska. Oj, shit vad ljus det var där. Det är typ storm ute, men solen har börjat. Kika fram. Sen har vi en liten kille här som vaknar på fel sida, så vi får se om han vill vara med och säga hej i vloggen. Han kollar på Pippi. Han har blivit helt besatt av Pippi. Har vi några fler vars barn är besatta av Pippi? Eller vad? Jag tycker det är lite härligt med tanke på att nästan allting är animerat nu för tiden. Jag tycker om att de kollar på Astrid Lindgrens gamla sagor. Disa! Disa! Du gillade ju... Du gillar ju Ronja Rövardotter mest. Eller Pippi? Ronja Rövardotter. Vänta, vänta. Vad sa du nu? Vi tittade väldigt mycket på bajsfilmer när du var liten. Prata hit. Hallå. Vi tittade mycket på bajsfilmer när du var liten, Lisa. Ja.
Är det någonting du vill tipsa på om eller? Jag vill tipsa om. Den är riktigt bra. Vad heter den? Den heter Bajsfilmen. Och vad heter de som är med i Bajsfilmen? Det är väl Mia Skäringer som... Ja. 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 Tillbaka till Dante. Hur mår du? Har du vaknat på fel sida? Mm. Mm. Varför är du sur? Ja. Dante är på lite dåligt humör. Så att vi har mutat honom med en... Okej, förlåt, ta farin. Rookie mistake. Okej, jag ska akta mig också. Jag ska akta mig. Så ni, alla ni som säger att kan han någonsin vara sur? Han kan vara sur. Det är när han inte får mat eller han inte får sova den tiden han själv tycker att han ska sova. Jag tror kanske också att han har lite nya tänder på gång som är på väg att spricka. Han spice lite sådär och han har varit lite, men lite gnällig överlag. Men vi har en annan kille som aldrig är på dåligt humör. Bo Bosse Hansson. Tjena. Hur är läget? Ska du med på kalas, Bosse? Ska du på kalas? Vi får ta flyga på dig. Hallå, jag pratar med dig. Här är jag. Tjena. Jag har ju ingen flyga. Har vi inte? Har vi inte en Pride-flyga? Har vi inte en Pride-flyga som är Bosse? Jag ser jag finns en ensamhet. Då får vi försöka leta fram den då. Så kan man också ligga. Du ska inte ha... jo. Ja, gott. Men du, vi ligger ju inte ner och äter. Vi får sätta dig upp. Dante, sätt dig upp. Sätt dig upp och ät. Nej. Du sitter upp när du äter. Så. Vi ligger inte ner. Vad ser du på filmen? Vad ska jag inte... Vad ska du inte säga? Nej, ingenting. Nej, ingenting. Jag lovar att du ska inte säga något. Nej. Vad har du gjort? Inget. Om det är något konstigt kanske. Eller något liksom som... den där. Den, vi ser hon. Den där. Hon har börjat hitta på så mycket hyss. Så det går liksom inte riktigt att känna sig säker någonstans. När vi ser. Sista paketet. Ja, men Dissa är en period när hon ska hålla på och busa hela tiden. Vilket är skitroligt men också lite frustrerad i situationer. Men känner att man kan inte riktigt hinner ta hand om bus. Det är ju en period där hon tog binder och liksom satte dem på vita ytor. Till exempel som denna. Och så väntar hon bara tills någon av oss skulle märka och tyckte det var det roligaste som fanns. Så att hon har ju humor i alla fall. Våra väggar. Vill ni se hur de blev? Som lite skillnad på när de har torkat helt och när de håller på att härda. Så att nu är de helt torkade och klara. Här kan ni se. Ursäkta röran. Det är så svårt att få med på film. Men ni ser där. Ser ni? Här kan ni se också. Där ser ni. Men här kan ni se strukturen. Här ser ni bra. Yes. Visst är det fint. Den är gammal på riktigt. Tycker om när saker har lite... jag skulle säga patina. Patina. Hallå, heter det patina eller patina, älskling? Patina. Patina, va? Mm. Är du helt säker? Patina. Jag har hört folk säga patina. Eller är det ett namn? Patina. Patina. Hjälp oss. Fatima. Kom nedan till edan. Fatima. Nej. Just precis. Patina, älskling. Vad sa du? Patina. Jag så mycket som hände här idag. Och jag har inte sovit till sista. Fina magen. Hur mår du? Trött. Var kontrollen? Jag får panik på det här. Nej! Jag får inte panik på det här. Och så funkar inte kontroll. Nej. Ja? Ja. Killarna innan han trillar ner.
Dante, Dante, nej, du får inte hålla på paketen. Nej, du får gärna hjälpa till Dante, men du får inte välta allting. Jag kan nog på duken. Nej, det har redan ritats på den här duken tillräckligt. Så. Mamma, kan du tända alla hjälps åt. Alla hjälps åt. Tänd i skåpet. Ta det lugnt. Kan Dante få hjälpa till på något vis? Va? Kom Dante. Vi är faktiskt klara. Kom. Jättefint, tack för hjälpen. Vad vill du? Den blöjan får vi byta. Vad känner du? Ska vi dra ner lite på pippitittandet eller? Nej, det är bra. Det är bra grejer. Hittar du en ögon? Eller vad är det? Concealer? Ögonskugga? Ja, det är concealer. Det är bra att ha det inte. Ja. Da da da. Oj, den kanske inte du ska ha, nej. Da. Dante, vad säger du om att ge den till mamma? Da. Tack. Hej. Da. Få tappan. Kom igen Dante, snyggt. Ja, du ska också med såklart. Kom. Kom. Gå in med dig. Så Disa ska klä sig nu för kalaset. Okej, nu får ni blunda. Vi har glömt en tröja tror jag. Hon har fått det här av mormor. Eftersom det är Halloween snart. Men du, var din svarta tröja? Vad ska du ha på dig nu på kalaset då? Vill du visa? Vad tänkte du? Du får se när jag tar på mig. Du får se när jag tar på mig. Okej, då gör vi så här. Gör så en gång. Fixad! Oh yeah! Coolt, Disa! Wow! Titta. Så klar, älskling. Titta vilken fin kille. Ska du ha svarta byxor till detta kanske? Mm, här är mitt smink. Är du en pumpa eller? Okej, då är vi en liten pumpa. Ska se. Okej, vänta. Så nu. Nej men kolla. Ser ut som pumpa. Ja, faktiskt. Får jag se på den? Vänta, jag ska ta en bild på dig så får du se. Vänta lite. Dante? Ja, gör det. Ta det nu lugnt. Förstör inte saker, okej? Ser du ut som en pumpa eller? Nej. Jo. Men det blir jättebra. Nu sparar vi. Är du redo för ett kalas? Mm. Nej, jag kan inte ha den. Den är skön. Okej. På sig. Oj, vad fin du är. Wow. Jättefin. Men vad vill du då ha på dig till kalaset? Ja. Detta. Detta? Är inte någon mer festligt? Jo. Vi ska snart åka. Tack. Du har ju den, men den vill du inte ha idag kanske. Där. Nej. Jag tänkte faktiskt. Åh, vilket här. Oj, ja, den är jättefin. Du är lite sugen på den, Dante. Vill du testa den? Ta den på huvudet. Inget alls, tänker jag. Nej, du är jättefin i det där. Det blir helt perfekt. Aj. Och den. Nej! Nej, du har en egen. Du har fått en annan av mormor. Jag lovar, du ska få en. Du har fått en annan av mormor. Den där nere. Vi ska hitta ett par svarta byxor till dig som du kan ha till skjortan. Okej? Okay? Oj, vad fin du är, Dante. Snyggt. Du är jättefin. Okej. Okay. Jag ska ta det lite lugnt med det där vinet. Är du utestängd igen?
Va? Stackars Bosse. Det är inte lätt att vara dig. Oj, nej. Så. Vill du upp då? Mm. Nej, du vill ner. Gå med försiktigt, man kan lätt halka på den. Ska vi köra ytan? Ja. Jag kan hålla den så länge. Så ja. Oj, gud. Kom igen, fokus på trappan. Fokus på att ta den ner. Var har jobbat? Det här på mig. Vänta, jag ska bara fokusera på Dante när han går ner för trappan så han inte trillar. Åh, oh, Dante, vad duktig du. Jag får inte titta denna. Åh, oh, du hittade den blåsen. Det är din, ja. Och du har samma saker som hon har i sitt paket. Hon får nu se det på så hon öppnar våran. Exakt. Men du, jag tänker så här. Vill du ha den när du kommer så kan du ta av den sen. Om du tycker den är lite ofan. Vänta. Jag tror att jag låter den vara hemma. Okej, okej. Då ska vi lägga den här så länge då. Mm. Innan vi går till glaset så ska jag packa ner dator. För att jag har ju, jag håller på att bygger hemsidan till Mariettes brors företag. Chiropraktor, vad säger man? Chiropraktor, bla bla bla. Nej, kan du inte säga det? Kom och säg det. Det är lite som plätt, det är bara att säga chiropraktor. Chiropraktorkliniken. Mm. Jag gör deras nya hemsida. Jag får en ny logotyp och ja, allt. Helt enkelt. Nytt. Ny färg. Martin är ju ny ägare av kiropraktor. Så det är jag som gör den nya hemsidan och jag som gjort den nya loggan som jag kan visa här. Eller där. Eller där, eller där, eller där. Eller i Lisas näsa. Den kan vara i Lisas näsa också. Man trycker, ja. Om man trycker riktigt långt in så kan man hitta den i Lisas näsa. Här är den. Snorkroka! Ja. Så att datorn ska med för jag ska visa det nya utkastet. Kolla, min ny, här är en liten print på min första tavla. Den hänger ju där. Den hänger där på väggen. Jag ska ha vernissage i vår, min första vernissage. Men man kan köpa litografier av mina tavlor. Det kommer fler efterhand. Men ni kan kolla länkarna här nere om ni vill in och kika och är nyfikna. Så blir det vernissage i vår och då får ni komma och kolla på utställningen. Jag behöver laddare till min dator. Har du sett den? Då håller den. Nej, det här är en dingelongelangalangalamam. En dingelongelangalangalamam. Du, nu när vi ändå sitter här, Lisa. Är det någonting du vill fråga följarna? De kan svara här, kommentera där nedan. Du får fråga dem vad du vill. Bajs. Bajs. Vad tycker ni om vår kanal? Titta, nu ser man det. Gå ner. Vad tycker ni om vår kanal? Kommentera nedanför. Kommentera nedanför. Vad gör du? Du tar allting som du inte får ta. Okej. Okay. Mm. Det där är ingen leksak. Jag tror inte vi ska ta det nu. Jag tror att jag får fokusera på att få med den här familjen utan att vi river stället. Så att vi ses snart igen. Hoppas jag. Någon som annars vill säga hej då? Ja, men där. Ja, ja, Lisa. Vi kan säga hej då nu. Hej då följarna. Hej då allihopa. Kommer ni en... We love you. We love you. Dante, ska du säga hej då? Love you. Det där ska vi vara lite försiktiga med. Tack, tack. Oj, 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 älskling. Vad snygg du är. Ja, tack samma. Ni är med. Vill du säga hej då till följarna? Ja, nej. Nej, på återseende. Nej, vi ses snart. Lisa har sagt love you, Dante har sagt love you, Jasså. Mamma Bell har sagt love you.